Djurgården, kompis! Vilket toppenlag! De är djärva val. Kan du ursäkta mig ett ögonblick? Och nu har vi 51! Och vänta! Blev det precis oavgjort? Ja, det blev det! Ha! Jag hade inte fixat utan er! Kul att hjälpa till. Precis. Påfyllning, tack! Hörrni, snälla, kom tillbaka, jag behöver er! Ni vet hur viktig segerraden är för mig! Det vore inte rätt mot Blixtpojken att lämna brottssäsongen nu! Det gjorde ni ju mot mig! Jo, men du tvingar oss att jobba! Vi gillar inte jobb. Lyssna på era hjärtan, ni är fortfarande Teen Titans! Och kommer alltid få ha... Hörrni, vem vill ha pizza? Jag bjuder! Va? Tänker du betala för pizzorna? Betala för pizzorna. Det här är den bästa dagen i mitt liv! Njut av gratismaten! Jag tänker ändå komma till 52 först! Ha! Med det där galna gänget! Lycka till! Ingen fara, Titans! Vi ska inte låta något hindra oss för att göra tidningen! Men detektiv Chimp sa att Batman, Superman och Flash ansvarar för den grejen. Det fixar jag. Hallå där! Jag vill bara önska er lycka till med Wonder Womans jubileumsutgåva! Wow! Nu sätter vi igång, Titans! Du har inte en chans, Kid Flash! Nej, det må vara snabbt! Men Robin tror på sig själv! Jag hoppas du är hungrig, för du kommer få käka damm! På era platser! Må snabbaste man vinna. Jag hade tänkt det. Färdiga! Tro på dig själv! Tro på... Va? Jag tror jag vann. Men min keps saktade ner mig! Returmatch! Visst. Tro på dig själv! Bästa fem! Ha! Oavgjort! Jag vann! Faktiskt enligt målfotot så vann Kid Flash. Vann Kid Flash? Flera gånger. Superhjältars svagheter måste inte vara kloka. Tänk bara på Flash. Han kan springa superfort. Och hans enda svaghet är att springa superfort. Vad tror du om blixten? Jag är blixten! Blixten! Nu hänger tornet på den sista utslagstävlingen! Vilket oturligt nog för dig är en snabbhetsutmaning. En springtävling runt jorden. Inga problem! Menar du allvar? Menar han allvar? Okej, han menar allvar. Du kommer aldrig slå mig. Vi får väl se, skräppojken! Där fick du! Oj, okej. Ja, det här blir kul. Titans, fort! Till tornet! Stäng ut dem! Ja! Bra försök. Du är verkligen snabb. Jag sa ju att jag skulle vinna. Var det inte att du förlorade en sån här tävling som startade allt? Den här gången är annorlunda. Den här gången tror jag mer på mig själv än vad jag någonsin gjort förut. Okej, jag trodde vi fastställde att det inte funkar. På era platser. Färdiga! Kör, Kid Flash! Han är så drömlik. Tro på dig själv. Jag tror någonting är galet. Han kommer klara det! Jag tror på mig själv! Och det var återblicken, grabben. Oj,